Ja, så du har vunnet gull nå igjen? Ja, men visst, det er som vanligt. Ja, det er fantastisk det. Hva kommer så at svenskene vinner gull hele tiden? Det er vel färgen, jag vet ja, inte. Ja, fan, jag har aldrig fina flickor över det. Men vad gör jag? Vad gör jag? Vad gör jag med guldet? Vad gör jag med allt det guldet? Vad gör jag med guldet? Ja, men jag tänker på det. Det är bra att ha. Ja. Jag har en liten gruva på framtiden. Ja. Har du tänkt att ta allt guldet från Sverige så där med guld där guldreserver i bankerna? Har du tänkt på det den vi tar det med alla samman när du går när du åker därifrån? När åker härifrån? Om jag ska ta med Har du tagit med så guld? Eller vill du ta med lite menar du? Ja, kanske du skulle ta. Ja. Vad trivs du här på jobbet? Vad jobbar du med idag? Jag kör ett blommor. Kör du blommor? Du som kör. Vem kör du på då? Jag utgår från Karlstad och så kör jag Arvika Karlstad kör alltså. Det finns mycket guld i Karlstad, vet du. Ja, visst. Men Färjestad har väl mycket guld? Ja, precis. Vad heter du, sa du? Helena. Helena, kan se på YouTube ikväll. Tack Helena, tack för att du kör. Tack så mycket.